före, fyra Resolve, ett Nancy och par längder bakom. Strax vid upploppets början, invändigt Timoko, fem Timoko, lucka finns till de övriga, fem Timoko före Resolve, propulsion längst ut i banan. Vad är det som händer? Tioårige Timoko vinner Elitloppet. Timoko! Ja, vad är det som händer? Det kan man ju verkligen undra sig. Det som hände, det var att Björn Goop vann tillsammans med Timoko. Rickard Westerink är det som tränar hästen. Och nu på tråden så har vi Rickard Westerinks kompis Hans Krebas. Tjena där. Tjena, tjena. Ja, du är ju kompis med elitloppstränaren Rickard Westerink. Du får berätta lite grann om er relation och er bakgrund. Ja, vi jobbade ihop tillsammans när vi jobbade tillsammans hos min farbror Bas Krebas i Holland och så. Och nej, vi umgås bra där, och sen han flyttade till Frankrike och några år senare flyttade jag till Sverige då. Men nej, vi har alltid bra kontakt och haft några samtal på telefon och grejer och nej, alltid ringt varandra ibland så, och sen vi känner varandra jätteväl. Mm. Du pratade med honom för en liten stund sen. Hur gick det samtalet? Ja, han hade knappt en röst kvar. Han sa, hur är det? Ja, han sa, ja, ingen röst kvar. Förlåt, sa han. Men han var väldigt, väldigt nöjd, väldigt uppåt. De hade festat ganska bra i natt. Och han missade flyget i morse. Eller han valde att lämna. Han valde att missa flyget som gick klockan 8. Så han har råd att köpa en ny biljett imorgon. Ja, det var väl lämpligt. Och skulle man fira någon gång i livet så var det väl den här natten må hända. Ja, exakt. Nej, de hade mycket att fira, så det här är jättekul. Mm. Var såg du loppet någonstans? Jag såg att Rickard själv, han var på innerplan där och var nästan halvt på väg in på banan när Timo på kom springa. Han hade en kompis där som brottade ner honom på upploppsrakan. Var var du någonstans? Ja, jag stod med mina vänner på elektron, ja. Och jag hade kanon utsikt där, och jag stod med mina vänner och skrek in Timo på sista 200 meter. Så nej, det var en härlig upplevelse. Ja, men som sagt, du såg Rickard där på upploppet också. Ja, jag såg att han ramlade, att han var helt, jag tänkte nästan, hoppas inte att han dör nu, så han ramlade, och han kallade alla andra kompisar, gick svang över honom och sköter och grejer, så det var, nej, det var häftigt att se det. Richard är en kanonkill, och jag undrar om han har haft framgång, det är en ödmjuk kill, och han ingen kaxig kill, det finns ju, han blir ju så vanligt efter allt. Han är ju exakt samma kille som innan han fått sin Timoko. Det är ju väldigt lätt att man kan bli lite kaxig kanske om man får mycket framgångar. Det finns ju folk som kanske blir lite kaxigare när man har stora framgångar. Så man, han är exakt samma kille som han var för 15-20 år sedan. Mm. Jag har förstått att du har en häst i träning. Åt Rickard också, men jag har förstått det hela rätt. Och naturligtvis då Tim och K som pappa, vi ser just nu Björn Goop och Rickard i en björnkram kan vi väl kalla det efter triumfen. Han ser lite tagen ut där, din kompis. Ja, nej men jag ser inte detta nu, men han var så glad. Mm. Men som sagt, du har en häst i träning åt honom, ja. Just då efter, ja. Tim och K, och det är såklart att Tim och K ska vara pappa. Exakt, nej, i fjol för på lite kronen då såg vi en fin liten Tim och K avkomma, och då frågade han om den, och sen sa hej, jag sa, jag har vunnit med mamman, och sen tyckte det var så roligt grej att han sa, blir den här inte för dyrt, och då köpade jag den, och då får du träna den och bestämma vad du vill med den. Alltså det, sen blev den inte så dyrt, eller så dyrt, han kunde betala det beloppet, så då han var sista. Han var den som bjöd senare sist, och fick jag honom i träning, så det är jättekul. Mm. Var inte du med på festen förresten? Nej, jag åkte med mina kompisar hem. Och jag var tvungen att köra deras bil hem, så hade jag lovat innan, så då kunde jag inte backa mig ut. Men jag hade ju velat vara med på festen, men jag måste ha sett träna mina äster i morse. De fick sina passer som planerade, så det är klart, fest är roligt, men hästarna kommer nog före. Vad är sista frågan? Vet du någonting om hans framtid? Han är ju som bekant 10 år gammal. Har du hört någonting om planerna? Nej, det vet jag. Han, det är klart, i år får han tävla ut i Frankrike, men
Ja, det skulle inte förvåna mig om han kanske tävlar ett år till, men sen vet jag inte hur det ser ut då, för att man får ju inte, han får inte tävla i Frankrike, men det skulle inte förvåna mig om han tävlar ett år till. Det skulle inte förvåna mig, men det är Richard som bestämmer detta. Jo, det förstår jag. Spännande blir det att följa. Tack för detta, Hans, och en fortsatt skön måndag. Ja, tack så mycket. Ha det bra. Detsamma. Vi fortsätter att njuta av Timo K:s fantastiska seger igår, 10-åringen, tillsammans med Björn Goop. Rickard Westerink alltså, och Hans Greba som är stor vän med segertränaren från Elitloppet igår. Nu är det 9:e loppet. Det handlar om V5 och V3 av